42.38, Lovisa undersökte hur många timmar eleverna i klass 3 hade sovit på natten. Resultatet visades i stolpdiagrammet. Beräkna medelvärde och standardavvikelse för hand. Ja, det har jag förberett här nu. Så x måste vi ha. Så har vi 8, 9, 10, 11, 12. Och frekvenser är 4, 4, 5, 2, 5. Så ni ser nu, vad räknar det här? Den här räknar f multiplicerar med x. Så har jag gjort här nu då. Multiplicerar 4 gånger 8 är 32. Total är här, summan av den här, hela den här är 200 dividerat med 20, det är 20 stycken. Lovisa undersökte. Så min x bar, den där nu då, är 10. Så tar man 10 minus 8, eller 8 minus 10, så får man negativ 2. Tar man kvadrat av den, så multiplicerar med f, så får man 16. Allting den här måste ni göra för hand. Jag gör det bara den här med Excel, så att ni ser allting här nu då. Pausa och räkna. Så är det. Så här är min medelvärde och här är min standardavvikelse. Det är inte så långt ifrån varandra, plus minus 1,5 bara. Med miniräknare så visar jag min här, så har jag förberett allting redan. Så ni ser där kanske, så har jag förberett allting. Vi behöver nu. Och sen tar jag två variabel. Men kom ihåg att titta på set. Det är jätteviktigt att den här frekvens här är list 2, inte 1. Om ni trycker 1 där, det blir fel. Så det är som att list 2. Exit. Så tar vi två variabel. Så ser ni att vi har medelvärde som är 10. Och standardavvikelse är exakt samma som vi har fått här.